jeg synes vel egentlig vi det beste laget fra start til slutt. Kanskje litt dårlig starten av tredje periode, men jeg synes vi hentet oss bra inn, og vi hadde full kontroll i dag, så det var bra. Det er kjempebra. Hva med de flotte målene dine nå? Selvfølgelig, det er gøy å score 4 mål, men jeg får noen bra passninger av det jeg spiller med, så de gjør det egentlig for meg i dag, så det er gøy. Ja, men det var skönt med en ny seger. Vi började med både 1 och 2-0 och tycker det ser ganska komfortabelt ut. Så kommer 2-1. Men sen efter det så har vi både 3 och 4-1 och tycker att vi är stabila i spelet. Det är lite små saker som vi tar upp under resans gång. Sen får vi tidigt 4-2 där. Men sen tycker jag vi växlar upp och har ju den styrkan i laget att ha en bra moral, ha en bra speed. Och så kan vi vinna, tycker jag, ganska komfortabelt till slut. Kul för nystuen. Det är väl 4 mål han gör idag. Fantastiskt. Sen måste jag prata om Docken som gör ett fantastiskt bra jobb idag. Kul för Sondre. Få vara med. Kriga på. Spela helt respektlöst. Så att, nu hoppas jag att vi fyller arenan hemma på torsdag när vi får besöka Sparta. Sen måste jag faktiskt berömma den fantastiska Bibel som var här med 2 fulla bussar och lite extra folk. Det var helt fantastiskt. Underbart slut på bortaplanen. En lördag kväll uppe i Hönefors, tror jag det heter.